Efter varje brevlåda där det bor en 10-åring sänder Wahlströms varje höst ett oväntat men välkommet kuvert. Och katalogen öppnar fönstret till böckernas lockande värld. Skapar lust att läsa allt det roliga och spännande som händer i böckerna med de röda och gröna ryggarna. Kitty, flickdetektiven som inte kan styra sin nyfikenhet. Tvillingdetektiverna, explosiva grabbar. Olycksfågeln Lotta. Eller till flyghjälten Biggles på nya uppdrag. Ark för ark plockas ihop. Vandrar oavbrutet vidare från maskin till maskin. För att så småningom bli en bok. Artisten arbetar med levande modell. Han låter fotografera henne i den situation han tänkt sig för omslaget och förvandlar sedan den fotografiska kopian till ett färgglatt och säljande Kitty-omslag. Och till slut är det så dags för inlaga och perm att mötas i inhängningsmaskinen. Till alla städer, samhällen och byar över hela landet, till Finland och många andra platser ute i världen, sprids nu Wahlströms ungdomsböcker. Men hos Wahlströms går arbetet vidare. Begreppet Wahlströms, ungdomens eget bokförlag, har skapats genom ungdomligt tänkande, rationell bokproduktion och modern marknadsföring. Målsättningen har alltid varit bra böcker till så många som möjligt, så billigt som möjligt.